Då måste de sova på mig också. Hej och välkomna till en ny stream. Idag tänkte jag köra lite giveaway som igår. Men ja, det där var min brorsa som inte kan gå och lägga sig själv som min pappa i sitt stöd. Jag kommer snart. Och jag är tillbaka. Vi kan säga att de i, vi kan säga att de inte ska subba på Liam. Man är jävla kossfrök. Nu ska jag fråga om sågspånet vill sova hemma hos mig. Nej, fy fan. Är det den där jävla gör? Sågspånet! Lilla sågspånet! Ett litet, litet sågspån! Ja, berätta, jag tänkte... I will show you this farming loadout. With this you heal up your... your... Hallå, kan du stänga skriven? When this I you am... heal up with the point fury and the pocket horse. And you need all these heroes to get it, like, really good. That's the farming area. Hallå, kan du skriva en kommentar? If you guys want chat or something, it's only write epic in the chat and I will write my epic one more time if you didn't see it. Nu skriver jag till Liam nu att han inte är med nu. Ta bort hans mod också. Vem heter Liam? Det är something lappek. Let me tell you, vem vill du släck? Vad vill du, vill du, vad vill du, vad vill du, vad vill du? Jag kan vända väldigt som vill du, god vill du. Jag kommer blocka han sen nästa gång när han skriver. Let me tell you something I've done. Liam vet säkert inte ens hur man gör mod. Tänk man inte ens vet hur man skriver. Jag kommer säga det här någon gång. Om jag får veta inloggen till ditt djurkonto så får du vara med igen i våran. Och du har gjort om lite i din homeboys här. Där uppe var ju min. Om du kollar uppåt. Där. Okej. Okay. Och sen vad har du fan gjort här? Det är min lilla giveaway. Eller sån här. Ja, en annan. Vad är det här för konstig box? Så här skulle boxen vara. Den här kan böjas under den här. Så här skulle boxen ha varit. Nu skriver folk i min chatt. Så här skulle boxen ha varit innan din giveaway box. Tja, har det Elias. Elias, bara så du vet, Liam inte med i kanalen längre för de Alsi, alltså Sallad och Liam har startat en egen kanal så han inte med längre. Men du kan vara med om du vill, ja, Jonna. Elias vill hjälpa. Det är tre stycken i min stream. Är det lättare att få tittare på? Tycker inte jag. Fast det är ganska bra för jag får inte Liam så många tittare. Nej, men det är det som är grejen. Är hemma snart, okej. Det tar längre tid för datorspelare som måste navigera. Liam kom om 20 minuter är Elias hemma. Liam kom aldrig mer för att vara med i kanalen Elias, du kan få vara med istället Elias och såhär, ja, hjälp mig när du vill. Elias är cool.
Är Tara redan med eller? Jo, eller han brukar hjälpa mig. Jag vet inte om han är med i kanalen eller han får. Jag är flinkis. Kan jag joina giveawayen? Ja, det kan du. Ja. Men, se att han måste subba på mig också. Ja. Titta på Theodor stream och se här, jag kommer skriva mitt namn i chatten. Jag heter Tico, fast det kommer inte upp om du inte skriver. Skriv det där som jag skrev i chatten, visa Theodor. Det är 4 stycken i min stream. Liam Kungen skriver sub. Varför ska jag Liam sub en like? Vem Liam? Min bror. Liam! Jag skrev, nej han skrev sub. Och sen, han vet inte hur en stavas. Han skrev sub och sen ska han mellanrum E-N-D. E-N-D? Liam, du är inte med längre. Du behöver inte skriva det. För om du är med i den andra kanalen kommer du inte få vara med här. Sub en like. Han skriver inte like efter, men... Sub en like ser jag nu. Hej, om du är inte med, du behöver inte skriva det om du inte vill. Det får jag ju, det är bara du som har en... tid, för du är ju med i en annan. Jag har... Pergis Peron! Ja, då kan han vara med och hjälpa till, han är... Grisen! Han ska vara med och hjälpa till. Han, nej, han får vara med i 20 minuter. Alltså, jag kommer... Nej, Elias, han är inte med i kanalen längre. För att de måste ha en egen kanal. Jag tror inte de kommer få så många tittare då. Kanske de får, men... Hur epic är du med kingen? Du är inte i lobbyn. Liam, det där får du inte skriva. Det där tog jag bort. You need to add me first and then I will give you some weapons. För att han får vara med om han inte är med i någon annans kanal. Eller gör en egen kanal. Men nu gör han en egen kanal så då behöver han inte vara med i våran också. Hey Pergis. Liam, du får inte skriva epic, Elvin King. Ja. Han får hjälp, ja. Pergis får hjälpa 20 minuter till Elias hemma. Det är så mojst, du vet inte. Liam, nu blockar jag dig. Kan jag få det? Adrian, add me. Du är blockad nu, Liam. Han är den hakar dig. Är det där din... är det där han i din stream, ja, eller? Jag tror inte att det är han i min stream. Men han har joinat typ varenda gång jag streamar. Jag skri... Vänta, är det där Adrian i min stream? Nej, det är jag, dumhuvud. Men Eddie down. Jag skrev din epic ja, nej, inte här. I så fall Liam, du blockade med 300 sekunder bara så du vet. Kan jag få edit, hallå? Ja, varje gång du skriver att Elvin King eller något kommer du bli blockad. Jag kommer ta bort det och sen blockar dig. Liam tror att de kommer äda han. Jag kommer bara säga att de äda fel för du har inte jättebra saker, Liam. Du kan ha det du har fått av mig. Jag bryr mig inte. För vi behöver inte dela saker på save heller. Det kan vi ändå inte för du har ändå tagit bort min friend. Så vi, ja. Vart är du, Theodor? Uppgradera valet. Jag har inget trä. Ge edit down saker. Eller kom till då. Hallå, you need to shop on my channel. See in the chat the name. Hallå, du får ge han. Fan, den subba på min. Ja, bra Elias, du skriver rätt. Ja, men han subbar på mig. Mm. Han joinade mig 100 gånger igår. Det kan Pergis till och med känna. Den där killen borde inte få något, han har joinat med. Han har joinat direkt. Hallå, var, brukar du ha unlimited rejoins, eller va? Nej, det brukar inte. Man joinar ändå. Varför ger han så? Det ger inte saker bara. Har du kickat han? Nej. Han är gamechat. Nej, han är kvar. Han är gamechat för mig.
See in the chat my name and the han är i bottom channel. Ja, nu. Edit. You have a mic? You need to open my channel too. But you got stuff yesterday. Yeah. You can only join once. No, you can get more. No. You need to support me too! Edit! Edit, you need to support me too! See my name in the chat. My name is Tico, but it's... You need to search up that name in the chat. Det enda ni behöver göra är att adda mig och sen kommer jag och... Ja, helt enkelt. Ja, det är så. Gjorde jag likadant som jag rockerade igår. Vadå? Inget. Alltså, Pergis! Jag fixar det. Du ska uppdatera. Jag gör ju det. Tja, du fick ju tillbaka mätet, så egentligen borde du göra. Nej, det är jag. Det är andra gången. Nej, det är femte gången jag förstör den på två dagar. Liam in i min stream och säger såhär, inte sub på T-dörren. Blockan var i 300 sekunder. Det kan jag väl göra lika bra. Jag ringer att någon fattar Liams språk. Någon fan skriver som hallå och så. Nu är jag inne på din stream, Tero. Han skriver inte alls så. Jag tar bort den. Uh-huh. Han sa såhär, inte sub-like. Det är fyra som tittar på din. Men snart är det tre, för nu gick jag ut. Men hallå, han där! Edit måste sobba på mig. Kan du säga till han? Edit, you need to sub on his channel. It's in the team chat, I think. Yeah, in the team chat. Sub to his channel and we will give you some stars. Ser din... Vad heter din giveaway? Eller vad heter din video? Eller det är liven? Adda tillbaka. Adda mig heter... Pergis. Nej! Vänta, adda mig Pergis. Alltså jävla Pergis! Wait, är det här du, Adrian? Möjligtvis. Du är ju sabbar mig. Pergis, jag kommer fan blocka dig från min stream om du håller på så här. I think he... I think he do that. Är det problem att jag har två konton? No, you didn't sub on me. Hallå, jag kickar han nu. Det går inte. You can join back if you sub. Man har ska vi köra det vi körde igår till de med Tor? Edit. Ja, vi gör det. Edit war. Joj, man! Jag kom då. Tor, han är jag som friend. Nu var det någon annan som gjorde nå. Falafel hummus. Falafel hummus. Han är din stream, Tiara. Okej, you need to stop on me too. Hallå du, nu börjar jag få lite mer views än du. Hello? Hey, hello, how are you? Hello? Yo, what's up guys? What the fuck have you guys building? Wait, hallå, ut alla ut ur min stream. Säg inte någonting nu, okej? Hey, hello, how are you? What are you guys doing? We are doing giveaways. If you want some stuff. Yeah, I see that. Yeah, I wanna join, man. Yeah, join. But you need to sub on me too. Okay, so can you wait. Sub on my channel, Teddy B, and his too, because we are going to give you... Teddy B, yeah, I got you, man. And who's the guy? Wait, did you sub on me? Yeah, I did. Oh, thank you so much, I really appreciate it. Can you, but can you please, no, you need can you please put notification on so you get follow-up notice when I, you know. Yeah, I like to. Okay, thank you so much. I will give you some stuff, okay? What do you okay. Want, like, kind of stuff? No, you need stuff on me yeah, too. Yeah. Relax. You see my name in chat, but my name is Tico, but search up that name. Tico? No, search up that name in the chat. What? Okay. Yeah, vad beskrev du? Okay, then Lude, whatever.
Jag får inte. I like it, man. Because... Leon, du behöver inte... I subscribe to notifications on... That... On me? Yes, on everyone. But not on Pergis. Really, no, but don't you don't to. Need that. But thank you so much, okay? I really appreciate it. Come to me, Birdman, and I will give you... Har du nu skrivit Liam i min chatt att de ska subba på mig men inte dig, Theodor? Liam, du får inte skriva... Ja, bra, nu tog Elias bort det. Mod, Liam, nej! Om du är med i den andra kanalen också får du inte vara med här. You only have to call me and I will give you whatever you like. Okay. Hoho. She's gonna bring me. That's me who are doing the giveaway now. Hello, what do you want, bro? Do you want guns? No, I will give him. I take anything, you give me anything you want. Yeah, I give you everything you want. Okay. Just there you go. Wait, shut up, Fish. What do you say? Oh well. Thank you, or should I say that? I got it, cool one for this. No, no, here, I will give you more, come here. Oh wait, how do you guys get this weapon, CO? We craft them. I power level 120, as well. Come here. Oh, is it? Yeah. Oh, for me, oh, you're the Renegade Raider! Yeah, I'm OG Renegade Raider if you ask, yes. But you see, I'm only 25, yeah, but this 25 is the max on this world, you know. But come down here, I will help you in some games. Okay? Come here. Come here. I will give you a lot of stuff, okay? People are gonna jump down, please. Oh, Elias, block him bara inte 300 sekunder. Han får skriva vad han vill vara, att det inte är dumt. Here you go, and here is some traps too. I will give you 100. Is that I okay? Need traps. Yeah, that's good. Is that okay? So what? Yeah, that's okay, okay that's okay. Good, that's good. Thank you so much to like and subscribe to my YouTube channel, and thanks to... Dingefora. Did you say? Yes, han får skriva vad han vill, bara att det inte är dumt. Så blocka han inte i 300 really stunder. Blocka han inte... Så bara blocka han you have me as friend request? You have me as friend? Yeah, you have. I will help you to get more... like... Han är svensk, Theodor! Ja, tydligen. Jag hörde bara att du sa typ något svenskt ord där nere. Jag bara, what did you say? Du bara, Ja men tack att du subscribe på min kanal alltså. Donera gärna någonting. Men... jag ska... Donera? Nej, okay. Han behöver inte donera om han inte vill. Han är liksom Paolo 20. Men du, jag kan hjälpa dig. Det var det för. Jag är Paolo 79. Nej, det är jag inte. Jag är, jag är. Ah, okay. Men jag vill, jag kan hjälpa dig typ någon dag med... Ja, nej, hallå, hallå, droppa crazy. Det där quickly. Oj, oj, oj. Vad fick du, va? Hur mycket droppar du? 168 breakcore. 168 breakcore. Vad? Det stod 153. Okej, då är det 153. Men, lyssna nu. Tack så mycket för att du liksom såhär subscribade mig. Men, jag gör giveaway varenda dag. Du kan bara joina hur mycket du vill. Ja, du är en fråga. Har du brick? Jag bara har brick. Ja, jag har brick. Men jag brukar inte alltså, ge ut dem. Jag kan ge dig lite grann, okej? Okay? Här, kom. Ja. Jag är här. Vi behöver kicka dig sen för att så andra kan göra. Ja, det är inte så mycket. Det är bara 1800, men det är mest jag kan ge dig just nu. Du kommer. Jag har ingen med brick, Theodor. Jag har med brick, men jag måste verkligen ha det till mina sådana här bits. Ni vet, jag bygger den här på området. Ja, just det. Nej, men jag har 50. Men tack så jättemycket. Vadå? Ja, tack så jättemycket för att du subbar. Vänta, vem har... Jag har 50k brick. Pergis. Vad har vi då? Hallå, jag, hallå, bara du vet, jag har 189,000 brick. Så. Vadå? Jag har 189,000. Hur mycket kan jag få för 200 breakcore? Va? Hur mycket kan jag få för 200 breakcore? Alltså, jag tradar inte brick. Men hallå, om du spolar bak i min stream så visar jag en loadout. Där du kan max form. Alltså, där du kan... Du får jättesnabbt en material, du får typ där, du får kanske en kvart, du får 120 material. Ja, exakt, här kom in, kom till mig. Hallå, sluta editta och sluta förstöra. Här kom in, kom till mig. Om du går in på min stream, Liam,
Är du fortfarande med i den andra kvällen? Då går vi inte ha i våran stream. Här är det. Om du... Vänta, jag försöker kraften till dig. De här två. Ta dem. Jag har redan, jag har ingen hand på något sätt. Ja, men de där är bättre perks. Lyssna nu. Om... Besluta, Ludvig! Lyssna nu. Ja, kom. Om du bläddrar bak till... Om du bläddrar bak i min stream i början. Så visar jag en loadout. Så du kan hålla in den där musiksaken hur länge som helst, typ. Okej, hur långt bak? Det står i början, typ såhär... Nej, Leon, då behöver du inte vara kvar i den här kanalen. Mod, Leon, nej, när du slutar vara med i den andra kanalen för att vara mod. Nej, jag sådär min stream. Så, där har du hela min loadout som du behöver för att max, alltså max grind, alltså såhär farma. Såhär 20k i 15 minuter. Join me, Leon, vad skriver du? Men han har tyst, Ludvig, till mig! Om det inte funkar... Alltså, hero loadout. Ja, en hero loadout. Och om det inte funkar... Ja. Så kan jag joina dig och så kan jag visa gubbarna för dig. Ja, vad är det? Måste man ha just de gubbarna? Ja, du måste ha tre olika gubbar av dem. Jag kan visa dig det sen, okej? Okay? Jag joinar dig sen, jag ska komma ihåg det. Jag ska faktiskt sätta in dig i det sen. Men jag kommer att joina dig kanske idag eller imorgon. Ja. Fan, du kan ju bara hålla några sekunder, jag kan hålla typ 20 sekunder. Gör det. Va? Nej, du får... Ja, men jag har inte loadat den just nu. Jag kan sätta på den någon gång i det streamen. Men jag respekterar verkligen att du subscribe på min kanal. Oh, ja, jag får. Men nu vi ses sen. Yes. Yes. Kicka till Danny Park leader så kör. Hallå, Lian, säg inte det. Vad säg inte det? Jag har redan sagt det att du sa att vi skulle kicka. Om du är med i hans kanal kommer du verkligen inte få mod. Om du inte är med i den kanalen kan du få mod. Kanske igen. Hallå, vill ni köra lite edit fight? Eller edit course? Ja, tills någon joinar. Ja, det kan vi. Skit, den här gången. Alltså, jag har stött typ 200 000 mod på den här världen. Hallå Pergis, vad är du inte med i den Pergis, kanalen? Tycker du att jag har fixat min stream då? Om du ljuger nu kommer jag blocka dig för alltid i streamen. Kolla om du tycker att jag har fixat. Om du menar det. Fixat vad? Min stream. Din. Jajamän. Liam, är du med i den? Eller är du inte med? Tycker du jag fixat den? Alltså, det är likadant. Ja, jag kan get guns. Only... I can type the epic again. Epic again. Ja, men jag fixar min stream lite mer i alla fall, kan man ju säga. Eller vad tycker du? Vadå? Stopp den liket, I'm gonna see if you do. Ah, jag har ingenting av den här kycklingen. Okej, det är en och subbat på mig. Okej, I'm gonna type name in chat. Sub on his channel too and you can get. Jag har inga vapen att satsa. Du är ju fan helt jävla fattig. Kan man satsa sunbeam? Hur många vapen behöver man satsa? Fyra. Fyra, okej. Okay. Hallå, de har addat dig till en person. Jag satsar 200 bright core. Alla måste subba på min kanal också. 200 bright core. Subba på his channel too. You see in the chat the name. 200 bright core. Jag droppar en till video. Så. Och jag droppat 4-1-30s. Vad gjorde du såhär då? Vad tror jag droppade? Jag droppade han har subbat på dig. Han har subbat på dig, Piero. Ja då.
Ja. Här då. Ja, han vill att du ska invita han. Han får ju fan ta joina. Ta sitt lilla fläsk och rör sig. You can join. You can join. It's public, man. Han har slutat bygga här uppe. Riktigt, jag har kommit bort innan dit. Okej, jag har slutat. Är splitter. Fan, jag ramlar ner. Jag är hemma nu, ska bara ställa på datorn. Dator. För Elias var med nu. Fast Perge ska ju också vara med. Eller när han har startat datorn. Men det... Elias... Jag har redan lovat att det är han igår. Han tror att vi skulle köra. Nu, jag har lovat Elias nu. Nej, men nu är jag. Jag lovade han igår. Ja, men det är fortfarande att jag lovat han. Säg vad det kan vara om en halv tid. Det står där till och med... We're all... I think you say, where are you from? I'm from Sweden. Yeah, me too. Okej, alla går... Vad gör vi, alla går in i varsitt hörn. All of you goes in the corner. And start. No, don't use your jump. Alltså, du får inte jumpa. Ja, du kan inte använda... Du får inte använda dina bilder, jag ska bara stå här och dansa lite. Alla, han är joinat. Du var med, Jan. Ja, du är fortfarande med i den andra kanalen, så alltså... Sorry. Den andra kanalen nu, Liam. Nej, förlåt. Ute, eller? Nej, vi råka. Hoppa vanligt, utan att jag... Oh! Jag läser chatten, det är det. Men läs inte chatten. Jo, han skriver att han är i loading screen och att det tar jättelång tid. Yes! Oh no, ja, you used it! You're gonna die! Han också, jag satsar mest fan. Jag la mig! Satsar fan på den där bara. That's a good dude! Liam, är du inte med i den kanalen du lär du? Nu kan jag säga i alla fall att jag har bara 4000 samling kvar. Han är på... på basen skriver han. Han är det. Oh, sorry. We didn't see you. No. Okay, here I come. Did you sub to each channel? Ja, det gjorde han. Är du inte med i den kanalen? Ska jag till Liam få vara med nu? Han är inte med. Nej, i den andra kanalen. Nej, oavsett. Vi har ju Perg. Ska du? Alltså, menar du vara med eller vara med och hjälpa nu? Var med i kanalen och hjälpa nu. Jag tycker inte han ska få vara det. Alltså, han har redan svikit oss typ 3 gånger. Are you waiting for me to drop? Hallå, droppa lite mer. Droppa typ 10 gånger. Jag droppar vapen till han. Bara så ni vet, de flesta ger bara ut 3 vapen. Ja. För att vi ger bort typ 10 i varje. Men det är bara för att de är så stora. Oh my God, de har inget, de har inte många som gör innan. Nej. Det var en med 10 typare. Gå 3 till varje. Nej.
kan jag orka på. Han kunde crafta, han hade mer än 20 000 sambium. Hallå, bygg inte, då kommer det in i bredden. Man behöver mer än så. Do you want more or do you want more? Han skriver, I'm back, thank you so much. No problem, no problem man, no problem. Can you please leave? Han säger att han ska leva. Hello? Hey, hello. Hello? Hi. Hey, hi, how are you? I'm good. Okay. What about you? I'm good. Ja, du skrev, säg inte Ted the Kicka. Thank you so much to thank you so much to subscribe to each channel. Jag fattar inte, Liam. No problem. Yeah. Silas sallad. Var det inte ni som skulle starta? Nu kommer i sallad, alltså Chris of Alsin. Skriv och fråga om han får mig. Nej. Ja. Nu har de som gjort kanalen. Nu kommer de att tigga. Nu kommer de att tigga när vi är live. Silas, var det inte ni som skulle göra en egen kanal? Can you please leave because we need to invite more people? Vänta. Okay, sure. Thank you for the game. Also, wait, do you have something to donate? Because you don't have to, but we have a donate box here if you want to. We can do more. Silas, try. Ni skulle göra en egen kanal. Gör då! Liam, ni skulle göra en egen kanal. I have some of this, but they're all... Jo, men Elvin vill inte. Jag ska säga varför, Silas. You don't have to, but if you want, you can get in the monster room out here and donate. This is 106, but it's a durability one shot. Do you want to give us? Ska jag säga varför, Silas, att han inte vill vara med? If you want, you can donate it here. Please donate Brightcore to me. No, shut the fuck up. He donated ya- No! Pergis, drop it. Hello. Pergis. Det var inte jag, det var han. Oh, yeah. Hallå. Oh, no. I don't like that. Okay, thank you so much. Thank you. Okej, okay, det är för att vi sa att han inte fick vara med här om han nu gör en egen kanal, så det är därför han inte vill vara med, för att han vill vara med här. Men då skulle han inte ha sagt det innan. Liam trodde att han skulle få vara med. Är det inte bättre att så här att det bara är en donate box här istället för två så här? Det ser jättekonstigt ut. Jaha, nu ska vi se Lasse, jaha. Vaffel! Du har redan fått saker! Vi har väl inte unlimited reons, Theodor? Va? Vi har väl inte unlimited reons? Nej, varje 50 subscribers har vi reons. Okej, då måste jag få typ 2 till sunt, eller vet inte. 3 måste jag få. 3 till, okej. Åh. Jag har fått en... Hallå? Du har gjort när jag har fått 3 till subs. Det är rejoin när jag har 3 stycken till subs. Så du kan säga till dina kompisar att du ska subsa, så kommer du kunna rejoina igen. Och då kommer du få typ 10 vapen och 200 traps igen. Vadå? Du kommer få typ 10... Vad tänkte? Ja, varför skrev du tänkte? Hallå, lyssna nu. Du kan... varje, vet du det? 5 subscribers vi får så kör vi rejoins. Varje 5? Varje 5, ja. Och nu, vi behöver 3 till för att få liksom rejoins. Då kan du säga till dina kom... Ni båda behöver 3 till. Va? Ni båda behöver 3 till. Ja, båda behöver 3 till. Så om du säger till dina kompisar att de ska joina våra stream... Hallå, Ludvig, nu får du faktiskt vara tyst, okej? Okay? Var tyst i typ 10 sekunder. Nu måste, du kan säga till dina kompisar att de ska subba på vår YouTube-kanal, så gör vi rejoins och då kommer vi få typ 10 vapen och 100 traps till. Så jag har subbat på min andra... På ditt andra konto? Ja. Ja, men då får du med saker. Ja, vi behöver få 3 till subs. Ja, och skicka din andra YouTube-kanal, vad heter han? Min. Tico. Min heter TDB som du vet. Jag skriver i chatten. Du ser i chatten båda oss. Vänta, skriv inte. Liam, du subbar inte ens på oss. Hallå Ludvig. Oj, förlåt. Var det så här? Ja.
Jo. Ja. Sätt gärna och skicka då. Jag har skrivit chatt till min kanal. Har du skrivit där? Du behöver inte skriva till du gör då. Vad var det nu? Du som är level 9. Bergman. Ja, jag tror han. Subba på våran kanal bara en gång till så får du mer saker. Jaha. Okej, den där. Har du subba på mig? Är det så enkelt att vara top den? Ja, jag har. Hej. Hallå. Va? Åh, kolla. Lägg inte den, den är för nära man får top den. Va? Ja. Han har top den? Droppa den upp. Ja, dra din mus uppåt. Droppa den, dra din mus uppåt. Nu börjar Liam suppa igen på mig. Nej, man kan inte. Ja, droppa en stopp. Jo, kolla, akta. Va? Ja, du börjar suppa nu. Vad får jag se? Ja, kanske. Ja, nej. Typ. Jag är det kanske lite längre ner. Just det, vi skulle bygga med. Hoppa in i eller? Hallå. Vad gör ni? Blockita ni. Nej. Varför inte? Det är inget bra. Jag vet inte hur man gör ens. Jag vet, men det är inget bra. Alltså, det är så grejer på momentet. Alltså, jag gillar inte. Jag vill helst inte säga det, men det är, jag vet inte att man ska börja ta det. Ja, men om de hör det i streamen, då kan de ta bort den och få höra. Ja, men ingen kommer märka det. Nej, Silas, du kan inte vara med nu. Fast du kanske kan vara med i kanalen. Det är det. Om man måste ha glitchat homebase, då är det bäst. Varför du bara glitchar? Bergman. Ska han inte få massa saker? Alltså, det är inte farligt, du vet att det inte är farligt. Det blir inte bara så. Alltså, jag hör inte precis att alla står och hoppar där ute. Men du kan inte bli bandad. Nej. Man kan ju sluta hoppa och skicka på riktigt grann. Okej, okay, jag är min storage. Där kan man väl inte ta upp den. Akta, jag får testa. Nej. Det är bra. Fan, kom bak och kolla på hans bak. Det fanns ju ut om han gärna kallsång på sig. Många subscriber behöver ni nu ett? Två till. Nej, Liam, nej. Ja, det var för jag behöver bara en. Jag ska säga två, för Liam börjar tjuva på mig igen. Ja, men det är jättigt som han inte är riktigt. Leon, du räknas inte, men du har subbat, det vet vi. Men nu ser du väl lite att du ska räknas. Nej, för fan, jag har inte en jag har bara två konton på YouTube. Han brukar fråga dina konton. Och förresten, om jag får två till så kommer jag ge bort två moddar också. Kom snart. Får jag två till kommer jag ge bort två moddar också. Det är till den som... Alltså, mod... Aj, det är som vanliga vapen nu. Efter jag köpte 100 moddade vapen av en kille. Ja. Men lyssna nu två subscribers till så kommer jag ge bort två moddar till att ge mig den 17 subscriber. 17? Nej, 17. 70. Jaha. Vad har du nu? Vill jag ge mig nu dit, varför? Ja, men lite du ska jag, för din kanal också.
hade en kanon med 8 och 8. Liam, ni att du ska gå live på TikTok. Varför inte? Vi får ju mer subscribers då. Ja, men han vill inte det. Liksom, jag har redan hjälpt dig till 2 subscribers nu redan. Ja, men han vill inte. Vadå, bestämmer Liam? Nej, en av dem var det jag. Vad sa du? Bestämmer Liam nu, eller? Oh my god, Liam vill inte att du ska live ut på ditt kontor. Det är inte han som bestämmer det. Nej. Jag vet inte vem det är, men han bestämmer ju inte vem som ska ha val. Har jag fel? Nej, du har absolut inte. Liam vill inte att du ska live ut, då hjälper du dig mer. Vad skojar eller? Vad självis? Jag hjälper dig nu till 2 subscribers. Den här killen som är här nu som är så jävla snäll kom från min stream. Ja, men innan var det en kille som var på 4 konton i min stream. Ja, men han tog bort alla. Sa han du? Tog ju bort alla. Men det är inte han som du var inte med när han gjorde det, så det är... Så lägg på den där jävla tråsen ifall han är jävla dum. Du, stäng av i stream. Är du dum eller? Ja. Varför ska skriva slåss i stream? Men då kan du göra det i din homebase. Alltså, skojar du på riktigt nu? Ska jag nej, vänta, lyssna nu. Skojar du på riktigt? Allting jag har hjälpt dig med, allt jag har gett dig. Och så ser du att jag ska sluta streama bara för att jag är självisk. Inte jag. Nej, men måste Liam bestämma det. Eller? Är han din lilla boss eller? Nytt så vill ni inte att han skulle vara med eftersom han håller på och dissar och allting. Nu är det jag som ska bort. För han gör inte det längre, han vill ju vara med. För att han får vapen. Liam får inga vapen, han vill bara vara med. För han är... Liam, men hur har du typ inga vapen? Nej, varför ska han vara med då överhuvudtaget? Varför säger han att han ska slåss med inte hans problem? Vad lägger han nyss? Tänk så att jag ska streama själv. Vem? Men gå och streama om du vill streama. På riktigt, varför ska Liam säga vad jag ska göra? Fergie sa jag ska streama själv, så hej då. Alltså, han är ju fan. Hallå, du unsubbar på honom, okej? Ja. Om du hör det så kommer jag inte... Men det är inte jag, det är han som vill unsubba, inte jag. Du beter dig som jävla... Jag vet inte vad. Det är inte jag, Liam! Men varför ska Liam bestämma, Ludvig? Vänta. Alltså, du är så jävla... Vet du vad du är? Jag kom till Stormkilden. Du är självisk! Jag är här bakom dig. Det är Liam som sa... Men vad? Är Liam din kung, eller? Är det han som bestämmer? Nej, men du är ingen... Vad som händer? Jag är Pergis, jag skulle liva. Varför ska du liva? Om du livar så betyder Pergis, det ju att du är feg, att du bara bryr dig om dig själv. Det är Pergis som sa att jag skulle liva. Nej, han sa du kan liva om du fortsätter. Det är inte jag, Liam, sluta chatta efter mod. Vänta, vem är Tickish? I Lagis var du med bråk med Liam och nu är det jag som är spelare. Ja, inte, det är inte jag som är arg för det, eller så vill att du ska sluta streama, det är väl Liam. Ja, men är det alltid Liam, är Liam din kung eller? Är det han som bestämmer? Säg till Liam att du ska streama då. Men tror du att han lyssnar på mig eller? Men kanske men vänta, en fråga. Vad bryr ni om han? Varför lyssnar ni på den här Liam? Ja, för att han är tydligen hans bästa kompis, eller inte bästa kompis, det är fan han är. Tydligen. Så om han säger till att gå och äta bajs, ska du gå och äta bajs? Ja, han tjatar inte efter mod en gång, då blir du blockad, säger Elias. Lyssna nu. Till och med, vad heter det? Nyss var det bråk med Liam. Och nu ska du helt plötsligt bara äda han. Och han ska bestämma hela streamen att jag ska sluta. Alltså liksom, det är sådana konstiga saker. Om man bryr sig om andra. Om man bryr sig om andra, då ska man låta andra streama. Det handlar inte bara om dig, eller? Tycker du det? Jag har inte sagt något, det är Liam som vill att du ska... Men måste du lyssna på Liam? Sluta skilja ifrån dig hela tiden, Ludvig! Vad är det? Fråga själv! Liam, visst vill du att du ska streama?
Ja. Men då behöver du ju inte säga du det. Du behöver inte lyssna på honom. Eller är han din lilla sån här koppelmopp eller något? Ja, inte... Best friends forever! De är ju fan aldrig heller, de sitter bara gamer. Känner knappt varandra i verkligheten. Elias, ska jag liva? Alltså Elias, du tycker väl också det här är fel? Vänta, vem säger han nu till ska diva? Elias, det är en kille som är något jag vet inte kan ha. Okej, så om han säger till dig, kom du gå och äta bajs. Ska du gå och äta bajs också, eller? Ja, Lia bara, kom nu, ska gå och käka lite bajs. Då gör han det säkert. Det är nog gott med lite peppar. Ja, alla min stream vill att jag ska liva. Ja, men måste du lyssna på dem, eller? Perikis sa också jag kunde leva. Ja, om du fortsätter! Alltså, du... Exakt. Börjar han där full changes nu på lappen? Bruh. Exakt, bruh. Bruh. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga, jag svär. Jag lever och alla vill igen, hörru. Nej, alltså lyssna nu, du är bara själv. Ska jag inte lyssna vad de i min stream skriver, eller va? Men hallå... Du har din stream att vara inne i en homebase. Lyssna nu, Ludvig. Varför ska du alltid lyssna på Liam när han alltid gör det? Alltså, jag hör vad ni säger, jag är fortfarande i ens party. Ja, varför måste du alltid vara så jävla självisk? Det är inte jag som vill att du ska sluta streama. Nej, men varför ska du lyssna på en liten P12 va? Han är inte P12, han är fan 09 nu. 09, 10. Ja, 010, du fan ännu värre. Exakt, ännu värre. Alltså, det är bara skämt att lyssna på någon som är... Hur gammal är du? Jag. Ja. 10. 10. När fyller han... Är du äldre än han? Nej. Är du inte? Han förlorar före mig, fast vi är lika många år, men... Lika gammal, ja. Men det är bara skymmigt, jag bara säger det nu. Ja. Det är jag som vill säga, det är aldrig min stream som vill att jag ska leva, så... Ja, okej. Okay. Jag är också inne i din stream, jag vill inte att du ska leva. Men turen ändå. Jag och min andra konto, så två, ja. Då ska vi se så här, eller så ska vi gå in på Ludvig, jag ska se hur man så skriver det. Ja, Sila skrev det, Liam skrev det, Elias skrev det. Han skrev så här, en gång till Liam och du blir blockad. Ja, om man skriver efter mod. Jag ser inte att de ser att du ska liva. Sila skriver, Liam skriver, gör det. Silas, det är vet du, Chris of Alsi. Vart är Silas? Vart är Silas? De är dumma. Längst ner, han skrev längst ner. Det senaste som han skrev, det var Silas. Han skrev Liva, de är dumma. Innan det skrev Liam, gör det. Innan det skrev Elias, gör det. Innan det skrev Silas, jag Liva. Va? Du kan bygga skol utan, ha? Jag säger att du kan bygga det jävligt snabbt. Och det är fler som kan göra det. Ah. Och jag vill låta att jag ska köra med Elias. Nej, det verkar inte så. Så alltså, ja, och Pergis, alltså, Elias kan inte vara med här, så jag måste ändå liva. Jag måste ändå liva, för jag lovade att köra med Elias. Ja, okay, men jag har ingenting vad du säger för alla fall. Men jag kan bara prata. Okej, okay, jag livar. Ni ser ändå att jag pratar för mycket, så alltså. Nej, vi sa inte det. Han sa att du pratar. Han sa att du pratar för mycket. Han sa bara att de har falafel. Men lyssna nu, Ludvig. Jag tycker du borde ta den jävla... Ta den jävla stund och tänka på... Jag tror inte han behöver tänka ens på det. Men jag bara, han bara lämnar så. Han är ju en... jag vet inte. Är det här en bra början? Därför. Så? Jävlar vad snabb du var då! Jag har ju fan kollat bort och du har byggt en skalle redan. En skalle. Hallå, kom hit, kom fram. Du ska bygga en sån där... Sån här. Ska jag bara kolla om det här är mitten. Ja.
Ja, ej, du, jag kollar lite om det här med Pharma Mats. Du behöver ju vissa gubbar. Heroes, jag vet, ja. Jag har den här. Din... I början har jag filmat den här. Vad ska jag göra nu då? Fyll i plattformen som jag tar med och sånt där i mitt inventory. Fyll i plattformen, vilken skalle, huvudet dit. Eller vänta, nej, lite högre. Ja, alltså, det ljudet är så jävla irriterande. Acceptera, okej, jag accepterar. Jag har inte fått något. I didn't get anything. Det har jag fått. Ey, just har ni som min andra rare skin. Mr. Wow. Min andra rare skin. Sluta flexa, tack. Jag känner mig noobig. Det är faktiskt, du vet det skulle ta, jag vill ha det. Aura. Jag använder inte Steam Battle Royale. Ja, jag spelar inte Battle Royale. Jag har 4000 V-box, jag vet inte vad jag ska köpa. Jag får köpa någonting. Det här blir bra. Det är en stor jävla skitskalle där uppe. En, två, tre. Ska man unfollowa han andra killen eller? Ja. Ska jag unfollowa om han? Du vill det. Ja, han såg bara direkt på henne, så jag pallat av sådana personer som bryddes. Okej. Jaha. Och imorgon kommer han join och bara, Tedo, kan jag få lite vapen? Det är ju inte hela tiden. Han säger såhär, vapen. Varför blivit meddelande borttaget hela jävla tiden? Va, de är dumma. Det står såhär, meddelande har gått bort av moderatteamet på Google. Elias, en gång till Liam, du, vänta, heter han här Tico Liam? Hans moderator skrev, en gång till Liam, du blir blockad. Ja, Liva, gör det, Liva, de är dumma. Kan ni se? Är du från Skåne, falafel? Ja. Yeah. Och så har ni ser ni vad han har skrivit? Nej. De sa liva, hey, de är dumma. Han är svensk. Så att ni vet så är jag sämst. Ja, men det är lugnt. Det enda du behöver ha är subba på min kanal så får du massor med saker, okej? Okej. Och så kan ni jättegärna gilla och sätta på den här ringklockan också. Jag likar streamen och subbar. Okej. Och du notiserna on. Ja. Oh, kan du sitta på ringklockan också, du vet vad gärna var. Ja, jag är uppe. Tack så mycket. Kera igen. Jag kommer ge dig lite saker nu, okej? Vänta, nu måste jag bara tänka hur jag gjort. Fan brorsa, jag håller på att prata slut på han jävla sammin alltså. Jag har 200 sammin, jag hade 3000 igår, jag kraftade sönder på de här 2 dagarna alltså. Hur fan har du fått 3000? Jag har 4000. Fy fan, jag har, vet du hur mycket jag har? 4. Ja, men det var precis bort 100 också. Vet du hur mycket jag har? 0. Men du, om du vill donata någonting så är det här. Om du donatar, du behöver inte, men du kan. Allt som är till alla som donatar. Det är allt går till en fria giveaways. Alla, jag måste ha mer space. Ja, men bygg så mycket allt du vill. Allt går till... Vi donatar till barncancerfonden. Räcker det där eller vill du ha lite mer? Jag tar så mycket som du vill ge bort. Jag blir bort. Är det där okej? Okay? Du är bäst. Du är bäst. Det är lugnt. Men du kan joina min stream imorgon för jag gör giveaways för den där dag. Okej. Okay. Jag var som han när jag var typ hallå, så. Hallå, LFC. På Stonewood. Ja. Jag giveaway varandra vapen. Jag vill få vapen, snälla. Can I have some weapons, please? Scammer. Jag gynnar dig imorgon. Ja, jag kommer ju köra. Och du förresten, om du har något annat konto så kommer du också få 2 moddare. För att jag är en prenumerant från 50. Så när, eller 70 menar jag. Varje gång jag får 70 prenumeranter så ger jag bort 2 moddare till.
Om du liksom så här, om du har ett annat konto, om du subbar, eller om du känner någon och de subbar, då kommer du få liksom 2 månader. Ah, så jag kan ju fråga med dina syster om hon ska subba. Ja, om du gör det så kommer du få 2 månader. Det är liksom... eller så tar jag den padda. Nej, du får göra det nu. Men då får du ju sakerna sen också. Jag kan inte ge dem nu, för jag litar lite på alla. Jag vet inte om han subbar och allting, du vet. Bra. Alltså, kan du sluta brä lite? Ser det här bra ut hittills? Ja, men jag tror inte det finns space. Han har 80 space kvar. Ej, varför? Men ta bort den andra skallen jag byggde. Ta bort den där. Vad får jag om jag subbar på hennes? Du får liksom 2 moddare. Det är liksom, de är bra. Eller hur, grabbar? Varför ligger en jäklar som är nere? För att det är folk som har donerat. Det är en donering. Du får... Ta upp den. Du får 10 vapen till och så får du en moddad. Okay. Om du gör det. Måste jag göra det nu? Ja, annars får du joina senare imorgon. Men då är det inte säkert att du är den 17. Då är det inte säkert att du är den 17. Var 50 minut kommer det folk. Mm-hmm. Jag får 10 vapen och en subscriber nu, va? Svär. Åh, helje. Ej, vänta. För riktigt, så ska jag bara nu. Gör mig till 70 så får du såklart. Mycket hårdare. Om jag subscribar nu på den. Ja. På den. Och sen får jag vapnena imorgon. Nej, du får vapnena idag om du subscribar idag. Vad heter du? Okej, men jag gör det, vänta, då går jag och gör det. Ja, där är min. Ja, klart, slut. Men okej. Okay. Jag gjorde det. Här, kom då. Kom hit. Jag får inte andra en sån. Jag glömde att jag hade 4 stycken. Alltså, lilla mus alltså. Här är moddad. Och sen ska du få... Fan, det är lilla åsna alltså. Alltså, jag slipper sambinen. Jag slipper fishet också, fy fan alltså. Alltså, jag... där har du... Där, det räcker nog. Det får du nöja dig med. Det är en som synd om han. Men ni så kollar efterhand i streamen, när den här streamen har liksom stängt av. Då vill jag bara säga att äda mig. Ni kommer ju se den i där. Annars kan jag säga den, eller visa den här, det är den här. Syskonen, understreck, det är viktigt med understrecket, och sen Bergman. Sen addar ni mig bara, och sen på morgonen eller när jag vaknar eller någonting så addar jag tillbaka till er. Och då får ni vapen liksom, om ni har subbat. Vänta, vad ska vi adda? Nej, men de skulle... Folk som kollar på den här efter när den här streamen är över, för det är ganska många som kollar efter. De vill adda mig nu, så liksom, när jag livestreamar igen så får de ju en så här, ta ringklockan på. Okej, kom hit. Tack för den. Ooh, Madi, no. Får jag den eller vill du ha tillbaka den? Får du? Jag vet hur du kan crafta moddare. Jag kan inte crafta moddare. Jo, du, det där, jag kan crafta den där som du tog. Är du moddad? Ja, den är moddad, den som jag har, den lilla.
Jag hade lilla Arcane Crafter. Oops, jag råkar skjuta med det. Oops. Jag brukar inte ta allt som... alltså vapen är vapen, alltså det gör inte det speciellt. Ja, jag är i den här grannan. Vad fan, jag kommer ihåg när jag använde moddade Hydra missions. Fan. Ser det bra ut hittills? Nej. Jag inte ser det här rätt och klar. Jag vet inte fan. Jag håller på. Ja, jag kommer fan skratta sönder alltså. Okej, okay, man kan inte skratta så mycket, ni vet. Alltså det här är... det här är next level på skratt alltså. Så jag tror jag är klar nu. Skoja väl? Fan, du är så jävla piraja. Nej, du måste träffa skojen. Så du vet. Så. Ja. Jag tror han där killen väntar fortfarande att han ska subscribe. Alltså jag älskar att bara höra att ni, alltså bara höra när jag kommer säga såhär bara jaha, han före dig tyvärr, du skulle vara snabbare. Han kommer känna sig så här. Han kommer... han kommer fan vinkelkrossas. Vad är det för fucking ljud du hittar? Men grabbar, jag kommer så ska jag bara ringa upp en kompis, okej? Okay? Kom snart. Ja, du får sluta med det. Kom snart. Yeah. Hey, vill du höra någonting? Hey. Se att det sitter någon. Alltså. Jag vet den innan. Ja, på TikTok, ja. Spela in den när Tedo kommer. Vem är det? Bergman. Jag kollade på dig igår. Ja, han svarar inte. That has got to be the smallest dick I have ever seen in my whole life. Inte nu, tack. That has got to be the smallest dick I have ever seen in my whole life. Also, oh, hello. Bruh. What's your name? My name is Theodore, but my epic is... jag kommer kicka dig på riktigt. Det är så. There's my epic. Ta den där andra som du gjorde. Hej på dig också, hej på dig. Elior, hej på dig. Alltså, nu blir det kick på dig, alltså på riktigt. Nej, han vill bara höra alltså. Yes, you can. Hallå? See your name. This is my name, she's gonna only wear Bergman. I write it in the chat, like... There is my name. Add me and I will invite you. Nu kommer han till box. Hallå, Perkin, ska jag få lite fiskan, snälla? Har inget. Vad fan, Emmet ser ju ut som en jävla kråka. Vad fan har han gjort? Jag bor 81. Det där Emmet... Ja, han fick lite slut på plats. Bananamannen. Hittade du paddan?
dicks on the beach. See, send you, okay. Okay, yeah, I see. The banana. Hit on the button. Hallå, är du tillbaks? För nu måste jag kicka dig annars. Yes. Hallå, är du tillbaks eller? Ja. Ja, har du subbat? Jag hittade din, jag hittade inte banan. Oj. Okej, okay, men jag måste kicka dig tyvärr. Du kan ju in imorgon, ska jag ge dig saker, okej? Okay? Hejdå. Accept, yeah, I will accept again. I already accept you. I will invite you, okay? I think... Hello. Hello. Oh, yeah, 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 yeah. Hello. How are you? I 100. What did you say? You have a gun in the fishing. Are you in the toilet? Håll käften, grabbar. Jag tänkte precis säga, kommer din mic från McDonalds, tänkte jag säga. Alltså på riktigt, nu får ni vara tysta. Okej, what did you say? Shut the fuck up, Pergis, I will kick you. What did you say, boy? Or what is your name? Yes, I want the fishing and gun. You want guns? Yes. Okay, sub to my YouTube channel first. Okay. I subscribe. Yeah, I see you. Sub. Yeah, I see you. Sub. And like. I tolerate. It is. Are you scammer too? My friend says you're a scammer. No, I don't scam. Okay, let's see if you don't scam. I don't scam. I subscribe you. Yeah, yeah, dear. Come on, man, I need to. Okay. Thanks. Can you please like my stream and post notification on? What? Oh no, it's not him. It's not you. He writes wrong. Okay, sorry. Wrote. Can you shut the fuck up? Can you please post notification on? You know the doorbell. Yes. Yeah, and like my. Oh, you don't want it? I want Gravedigger on the camera, you have? Gravedigger? Ah, okay. Yeah. Here we go. I'm gonna have meat. Oh, take thanks. All of those. Take two goggles too. Okay, can you please like my stream too? Take this. It wasn't it. Oh. Jag har en Big Mac, jag bjuder dig. Va? Vad did you say? Jag kan komma. Jag hör inte vad du säger. Hallå, ni får hålla käften nu på riktigt, alltså på riktigt. Håll käften, annars kickar jag båda. What did you say? Okej. If I have or if I need. You have this? Yeah, no, not so much. I can recycle my trash, but... Do you have this to give me? Because can you donate this? Can you donate this? Yes, I want this. Can you? No, can you donate this. Me? Because I need to craft more weapons. No, I don't care. I want. Okay, thank you so much, kid. Okay, thank you so much. You want malachite? You want this? Wait. You want this? Let me see. No. I can give you if you want. I need. Thanks. No problem. You need. Oh, sorry. What? I can give you 19 because I don't have a lot. What? No problem. Thanks. You need the. Out of hand, any sorry. You have this, and the, you have... Planks. I need planks. Yeah, we'll give you some. I need...
thanks. No problem. You can join my stream tomorrow because I have to kick you now, okay? Whoa, what is this? Watch what? Okay. You have alltså han fortsätter ju ticka på riktigt. It's enough for today my friend. It's tomorrow, you can join tomorrow my friend. Then you can get more stuff. You understand me? Det är lite så jag känner också. Can you do like this? You can join tomorrow, I can give you this, okay? You can join tomorrow because I do live stream every day, okay? Take this too. Take this, take this, don't leave, don't leave, take this, take this, take this! What? Okay, good. You can join my stream because you have notification on, so you're gonna get a notice when I play. I'll go to stream. What's on? Okay, bye. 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 What's on? Oh, sorry. Now I take rejoins, as you know. Now I take rejoins because I get more than 5 subscribers this time. And I take rejoin now if you want to rejoin. So everybody who gets stuff can get stuff more times. Alltså Perry, det är jävla skallet ut med jävla tomtur. Vadå, det är första gången jag bygger en? Ser du? Oj, där behöver jag också bygga! Jag ser det. Vad vill du? Mest chilla lite. Alltså, jag har inget kvar. Jag måste verkligen skaffa. Alltså Berg, nu får du ta och ge mig lite på riktigt. Men jag har ju för fan inget. Nu ska jag kolla hur det här blev. Det blev bra. Det blev bra faktiskt. Det blev bra med de här bra fitnessen. Vi kan prata med Kronos. Blev det bra nu, Tjado? M2B, M2B, M2B. Tjado, blev det bra? Jag tar Rion nu. Hallå, nu tar vi Rion. Blev det bra? Så det ser ju fortfarande ut som en halv död. Hallå? Det ser ut som en halv död kort på riktigt. Kan du crafta Nocturnals? Ja, nej. Jag vet inte varför. För jag glömde mig. Jag gjorde ett lager för lite. Alltså den där destroyer vi direkt på riktigt. Min eller? Vi skiter i den där fan kvar. Om du tar sönder den här då? Nej, är du dum i huvudet eller? Den är ju fan snyggare än din. Ja. För den är offer. Jag tar sönder min. Okej, okay, I will add you. Okej, okay, you can join now. Men kan du crafta en akurus? What the fuck? Du skulle inte ta sönder, jag skulle få allt material ju sen! Jag är inte på glädje. Haha! It feels good to be a gangster. God feel better gangster. Jävlar vilken butt! Är det bara jag som kan crafta en akurus här? 130, kan du crafta om 130? Ja. Hallå, jag måste ha sammin av dig, Fergus. Ge mig 500 sammin, hjälper jag dig till Twinpix. Nej. Jo, alltså, jag lovar dig. Det är jätteenkelt. Ja, du ska ändå hjälpa mig så. Nej, det kommer jag inte göra. Okej, du hjälper mig. Va? Lugnt. Okej, vi kör. Vad fan håller du på med? What the fuck? Inte en dick? You monetize. Is this a thing? Jag är inte klar. Man gör det för fan igen. Men det hade ju Rion sin punghåla. M4, 3. Hello, I want a Big Mac and Company and a large. Nej, vad gör du? Jag ska komma till vårt sin edit om du bygger en gång till alltså. Du gör väl det på framsidan då? Det är just bättre ut med att göra på framsidan. I want a Big Mac and Company and logical. Gör din i munnen. I want a large cock.
Do you have that on McDonald's? In toaletten? Du hörde, hans mick var i toaletten. Hans mick var köpt på McDonald's. Han fick det på en Happy Meal. Innan, det är riktigt synd om han. Åh, tänk dig. Tänk hans mick kostade typ 200 dollar. Skulle aldrig köpa det. Tänk om man kör med och jag tycker synd om dem. Oh my god, alltså. Alltså, jag kan inte spela och skratta åt den här. Han har köpt det på Happy Meal. Det är ju så. Han har faktiskt liksom i deras mick de har på en gång. I don't see your name. Okay, let me invite you. Happy Meal. Oh my god, alltså. Ooh, it's too funny. Hello, can I take your order? Oh my god, also. Hello, can I take your order? Oh my god. Hello, can I repeat? Woo! That's a big ass dude! Are you still in Hackyland? Hey, hello. Hello, can I take your order, please? What? Yes. What did you say? Company, Anna, nu får du hålla käften. Hey, hello killer. Och Chando, du borde byta namnet på din stream till Giveaway. Plus väldigt jävligt mycket straff borde du döpa det till. Nej, Giveaway McDonald's drive-thru. Oh, exakt. Oh my god. Woo, that's a big ass dude. Vänta, jag går och hämta min McDonald's mick. Jag ska hämta sin McDonald's mick. Kör på Ica. Can I take order, please? Hallå? Vänta, nu får du vara tyst i typ någon minut. Hallå, killer? Hallå, killer? Hallå? Hey, bruh. Are you Michael Strand? Hallå, Tesla. We're here, what a fucking dude! Do you have your mic from McDonald's? Have you shut the fuck up! Hallå, ni får inte reta den här grann, okej? Falafel! Falafel har OG Rick Bunny, Bunny! Stop! Come up here! Zelda. Come up here, Bunny! No. Bunny, come up here! Okay, do you subscribe to my YouTube channel? Do you subscribe to my YouTube channel? Den här killen var ju inne igår! Ah, yes. How old are you, killer? 45. Oh, 45, that's a nice number. I'm 112 years old, so yeah. It's kind of good. Just take away. Okay, listen here. Did you subscribe to my YouTube channel? It's I am the guy from yesterday. Okay, come jump. Good, jump again. Good, fun. Kom här. Alltså jag kommer ta bort era Eddie på riktigt. I'm gonna take their edit off because they are only editing. Okay. Come up here, Bunny. Hey. Sorry, it was McDonald's. That's not you, Bunny. You're not gonna get down. Bunny, come in here. Bunny. Hey, Bunny. Come here. No. It's Perigrees. Oh my god, I'm gonna kick it. Hey, Bunny, come here. Come down here. Oh my god, go a fucking way, bitch. Pull, pull, not a fucking socket.
Okay, here. Hello, Papa. Take it. Varför kommer han till mig som att det är jag som ska göra så? Och sen var det en kille som gjorde på mig också. You want this big axe? Jag kommer snart, jag kommer snart. Vill du ta order? Hey, oh, don't leave, don't leave. I will give you some traps too, because this is traps and focus keyword. Hey, come here, come here. Bunny! Bunny! No, Bunny! Come here, good Bunny. No, Bunny! Me! Me! Okay, good. I will give you 100 of those. Here you go, Bunny. Please post notification on so you get notice every time I play. I did. Good Bunny. Thanks. You can join every day I do giveaways, you know. Okay, yeah, thanks, thank man. You too. See ya. Have a good day. Bye. You're about 44 subs. Accept. Oh, sorry, I'm so sorry. My fault. Calm down. I'm so sorry. Yeah, I accept now. Men jag ska dra, okej? Hello. Hey, hello. Hello. You can give me a gun. Yeah, guns. Yes, thank you. No problem. Do you subscribe? Do you like? Do you have the notifications on? The bunny unsubscribed! Bunny! No, no problem. I don't care. This one. Hey, Pump, you need to subscribe. Yes, I'm subscribed. No, you didn't. You did. No, you didn't. Han är kanske en gammal subscriber. Nej, jag är där, jag nissar hela motsaken. So shit. Subscribe or nothing, okay? Yeah, I'm subscribed. No, you don't, but I can give you some weapons. But I'm not gonna give you a lot because you don't subscribe. My name in YouTube is Skydan, I'm subscribing. Okay, whatever, come here. I believe you, come here. I'm Sam. Yeah, come here, Pump! No, me, she's gonna bring me, not the grease and the other guy. Come here, Pump. Come here! No, get saying, in the box! Oh my god, come here! Where? Fast! Go in! Come in here! Are you dumb? Oh my go god. Go in! What's your name? I'm here! This is the Birdman! Look, are you? No, not again! No, me here! You see me here? You see me? Yeah! Let me crop some for you. Yeah, we done. Yeah. Woo. Ooh, down. Ooh, this is a boom boom nation. Boom. Where let me craft on more guns to you! Just dancing! Woo. Oh! There you go, and there you go, and there you go. You can thank give you, me thank a- you, thank you, thank you, thank you! Oh my god, thank you! You can give me a glaze again? I only have one more left.
without modded, but you can. Oh, okay. You can get it because you're a nice guy here. Yeah, though. What the fuck are you? You will. Why you scam me? Sorry. I'm just kidding. I'm just kidding. Can you please post notification on? Take it. Post notification on, okay? So you get noticed every day. I do live stream every day, okay? Tomorrow he's gonna give me 1,000 something. No, I don't. Okay. Yeah, okay, okay. See ya. Can you leave, please? Kick me. Okay, I kick you. Det är det enda som har frågat, kicka mig. Eller kan jag tänka om det? Jag har fått din inventory så ska jag bara plocka upp allt och sen leva, okej? Okay? Ja visst, det är verkligen lite nu när du har berättat allting. Men grabbar, på riktigt, alltså, någon av er måste ge mig mer samlin, alltså på riktigt. Ah, my name is Mario! Hallå, min game kraschar. Man har sin typ så 3-4 tusen. Min game kraschar. Tusen allt! Jag skojade, lilla grubbe. Jag är inte sett dig. Alltså, nu är det lilla padda! Man kan kalla dig Simon Padda istället. Ja, men du vet min vän, han har typ så 8-9 tusen som min. Och 10 tusen break for you, men inte mer. Hallå, stå stilla! Hallå, Perge, stå stilla! Stå stilla! Hallå, nej, kolla ditåt! Are you gay? No, I'm not. I'm a guy. Do you not see that in my face? Look at my ugly face. Nej, men ställ dig där. Här, kom, falafel boy. Ja. Kom här, falafel. Oh. Här. Stå still. Jag drar. Vänta, fortsätt. Fortsätt. Vad gör ni? Jag ska komma och gå. Jag kommer. Var är ni? Här. Alltså, grabbar. Du ska ju pricka och inte missa. Det var inte det jag trodde han skulle säga. Vi kör den här då, lite större. Hallå, vill någon av er låna den här och använda lite? För vad? Nej, du. Hallå, droppa den nu. Alltså, din feta kyckling jävel. Droppa! Jag vet inte vilken det är. Vad är det för element? Men nature! Nature! Ge mig mig! Okej, kom nu, du kan få trade här. Men din lilla musplatta! Ska man ganska? Kom hit! Han tog den! Ge mig den. Falafel tog den. Det är lugnt, jag pratar nya, men jag behöver alltså kill. Alltså jag kan inte prata, ge mig zombie! Men du får köpa. Hur mycket får jag då? För 200. Va? För 200 vad? Right. Ja, men jag tar i crap ska du betala. Nej, Brightcore, jag ger dig 300 Brightcore, du måste ge mig 300 sambin. 300 sambin. Ja, det är faktiskt värt, Berger. Nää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 
Nej. Jo, för att lyssna nu. 200 bryk och det är 600 sambi. 200 bryk och 600 sambi. Mm.
Och sen 100 köp. Vi säger 800. Nej. Skojar du eller? Va? Men jag har bara 4000 till jag dör. Hallå Kläpp, hör du zombie? Jag kan få. Va? Kläpp, hör du zombie? Här, här. Kom upp då. Ja, lite. Ja, jag är inne och ger mig. Ja, här, ligger 200 zombie med. Då kommer du ta upp direkt när jag kommer. Nej, jag kan gå därifrån. Därifrån. Det ligger ju inte så. Oh my god, är det 200 kan jag ta det eller? Alltså det ligger ju en, jag är inte så jävla korkad i lilla snabelkadaver. Vi får lov att ta den. Ja, jag tar den. Alltså, jag kommer... Han slådde 200 zombie! Droppa! Droppa! Scammer! Scammer! Droppa! Nej, nej. Droppa! Jävla scammer! Droppa! Droppa! Hallå, droppa din lilla penis! Hallå, droppa din lilla penis! Och nu jävla, och nu jävla ska jag inte... Jag ska droppa ner, i alla fall. Ja, ja. Var det en färget? Var det en färget? Nej, det var 200. Jag droppade en, jag har 99. 199. Resten. Jag droppar faktiskt resten ner. Penis! Vad är det med voyaging framme? Hallå Kläpp! Hallå Kläpp, kom. Kom in hit fort! Så, ge mig allt ni som vill. Allt! Så får du vapen för. Jag har ingenting på mig. Jo, det har du. Nej! Men gå och hämta. Hur mycket dubbla kittet? Det är Filebäga. Jag vill inte ge allt. Jag vill inte ge allt. Jo, ge allt. Det blir bättre. Hur mycket dubbla kittet du? Hallå, Kläpp, kom då! Hämta all din zombie när du ger mig. Inte allt. Men jag ger dig saker. Varför måste jag ge dig? För att jag måste ha min stream och jag ger dig saker för det. Varsågod. Jag ger dig saker för det. Där har du. Varför måste du ha din stream? Men jag måste ha min stream och få in mig subscriber. Alltså, du vet varför kan du inte fråga de andra? Nej, de är ju fast snåla på att visa. Jag har bara 4000. Jag har exakt era snåljur. Jag bara kom hit i lilla tjockrubban och... Vänta Teddo, får se om han är online. Jag har en kille som har 22000, han kan trycka han. Fuck you! Han är ute. Hallå, droppa bara 200 i alla fall, det borde. Vänta, jag ska ringa. Jag har inte en svår. Kan ni ge mig 100 då? Då har jag bara 40 kvar. Ja, men det är ju perfekt. Nej. Ja, men ge mig 40 då. Okej. Hur mycket dubbla kitar du Kläpp? Va? Hur mycket dubbla kitar du? Fan vet. Jag har en vän som känner han. Kläpp, hur mycket dubbla kitar du? Rätta bara. Jag äter hippo! Jag är en arab, jag badar i Balkan. Jag har humbolsten. Jag har tolben. Kläpp, liva! Oj, jag är en arab, jag badar i Balkan. Jag har humbolsten. Oh. Gova mina ben är len. Alltså du är fan brä på jävla. Jävla brä på jävla bajs. Åh, jag är en banan. Jag vågar i bojkott. Jag stoppar upp banan i din lilla banan. Och nu blir du kickad. Okej.
bara för att jag är lite, bara för att jag är bäst på att sjunga så behöver jag inte bli kickad för det. Ja, visst. Men du är inte bra på att sjunga. Två subscribers till så tar vi rejoins. Please Okej, jag kan donera lite zombie om du backar. Backa! Jävlar vad mycket som ligger här då! Jag vill inte ta upp det, det är så jävla dåliga saker. Så. Det ligger en samling. Det ligger en obsidian och en jävla tjäder. Du kommer bli inlåsad tills du ger mig 100 samling. Men det är lugnt för mig. Vad snoppigt av honom. Han måste ju fan joina tillbaks. Jag behöver hans hjälp. Vad snoppig han är. Jävla pergris. Pergrisivian. Jag behöver hans hjälp. Jag är en charmant och käkar på ett bord. Jag käkar på bord. Jag är så god för jag käkar banan. Nu väntar jag bara till en av er. Tjena grisen. Tjena bergjävel. Tjena lilla muskelusken. Hey bro, I'll give you 20 bucks to scream shut the fuck up. 20 bucks, you scream shut the fuck up. Shut the fuck up. Shut the fuck up. Du är så jävla fasig. Wow. Hallå, vi kör ett edit fight. Theodora. Nej. Aha, nu fick du inte mig. Nu har du inte bockat in mig. Nej, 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 nej. Men inte mig. Nej! Vad fan! Okej, då blir det igen. Grisen. Om du släpper ut mig så får du... Ja, gris! Ja, haha! Vill du komma ut? Kom ut då. Ja. Haha, jag är här uppe, det är inte du. Na-na-na-na. Kom upp du då, kom nej, upp. Kom upp och försök boxa in mig. Nej, tack. Jo, jag står still. Nej, det är lugnt. Jo. Trött, jag är ju trött. Du vet ju, jag är ju trött. Hi, hi. Hi, boy.
Who prenumerates on my channel are supposed to get this. Not so good, but are supposed to get this one down here. What is snap? What is snap? Huh? Why did snap? Min. Ted 078. Oh. Oh, det kanske jag skulle ha sagt nu. Snoopshot! Nu! Är Adda? Jag kommer inte alla tillbaka till idag. Jo, Adda nu. Så varsågod, lilla penis. Bra, så är det. Jag ska skicka. Där. Öppna. Öppna snäppen. Öppna snäppen. Har du öppnat? Hon skiter vad jag lever. Har du öppnat? Den lilla katten skiter på hela jävla golvet. Så står det så där och det är fan synd om hundarna. Känner hundens press. Alltså den riktiga pressen. Har du öppnat den? Ja, du har. Och logen att någon. De ska våga sommar. De ska våga pulver. Hur länge har vi lajvat? En och en halv timme mer. En timme och 40 minuter. Ska jag ändra streamen tycker du? Hallå, ska jag ändra streamen? Om inte någon skriver någonting inom... Va? Om inte någon skriver någonting inom 10 sekunder när jag börjar räkna ner, då kommer jag ändra den här streamen. 10. 9. 8. 7. 6. Vad är det för TikTok jag hittar? 3. 2. 1. Okej, jag kommer ändå nu. Jag kommer ändå nu, men hoppas ni gillar den här videon ifall ni gjorde det. Och ifall ni kollar på den här videon nu, då kan ni jättegärna prenumerera och... Så ses vi nästa gång. If you're new to my channel, please prenumerate to my YouTube channel and I do giveaway every day. And please like and follow me and post notification on. Sätt också på den här riktigt och ge dig notifikationer när jag gör det.